Vad heter du och vad gör du i FC Rosengård 1917? Jag heter William Bergendahl och jag är huvudtränare i FC Rosengård 1917. Och hur kom du in i fotbollen? Var och när började din resa? Precis som de flesta andra så började jag spela när jag var runt 5-6 år och fastnade direkt. Det absolut roligaste jag har vetat. Och spelade överallt. Organiserat och på gatan och i trädgården och hela den vägen. Men fortsatte med det fram tills jag var 16 i samma lag med mina kompisar och de som var uppväxta i området med mig. Fram tills det laget i princip splittrades. Och under den perioden så valde jag att sluta spela som aktiv och gick över till att vara tränare istället. Så på den vägen är det. Och om vi pratar din tränarkarriär så att säga, var började den och vad hände sen? Den började på samma ställe som spelarkarriären avslutades i IF Haga, min moderförening, med pojkar som var 11 år gamla. Där jag hjälpte till föräldrarna som tränade det laget. Och sen därifrån så gick jag ganska snabbt över till mer elitinriktade akademier och jobbade i Jönköping Södra som är den största klubben i den staden jag är ifrån. Och vidare till Östers IF och en hel del annat. Och har väl fortsatt på den vägen och jobbat professionellt med fotboll nu de senaste 8 åren kan man väl säga. I både akademimiljöer och herrmiljöer. Och ditt senaste uppdrag, vad var det? IK Brage som huvudtränare för herrlaget där. Så att i nästan 2 år. En förening som gav mig chansen och som betyder mycket för mig. Och det var 2 väldigt, väldigt bra år. Lärorika och fantastiska erfarenheter. Och vad såg du då i FC Rosengård 1917 som gjorde att du ville vara med här? Ja, men en spännande mix av saker skulle jag säga. Dels en ambition och en spännande utgångspunkt där man någonstans ska försöka samarbeta mellan en väldigt stor klubb som har väldigt, väldigt professionella processer och hela den biten. Och en förening i Rosengård där jag också mötte väldigt mycket bra människor som har varit där över en lång tid och som också har ambitioner men som inte har haft resurser att kanske riktigt göra allt som man har velat och sådär. Så en blandning av olika kunskaper och en gemensam ambition att göra någonting som blir ännu bättre och som kan växa förhoppningsvis ganska snabbt. Så att men det kändes spännande att vara med i uppstarten på den resan. Och för dig, vad är syftet med FC Rosengård 1917 och vilka ringar på vattnet tror du att den här satsningen kan ge? Nej, men jag tror att det kommer vara svårt att förutse exakt vad man landar i ett sånt här projekt. Men alltså det är ett samarbete mellan 2 länder och mellan 2 klubbar som jag tror har otroligt mycket att lära av varandra. Framförallt när det kommer till liksom talangutvecklingsdelen där klubbarna jobbar med spelare med olika bakgrund. Och liksom man har olika erfarenheter. Dels de rent träningsmetodologiska erfarenheterna men också i hur man tar hand om spelare som kommer från olika ställen. Där tror jag att man har jättemycket att lära av varandra. Så att, sen får vi se exakt hur bra det blir. Om vi säger så att om allt går rätt då, vad ser du framför dig? Vad är det här i framtiden? Nej, men jag ser framför mig att det kan vara ett herrlag som spelar på elitnivå i svensk fotboll. Där fokuset är ändå någonstans en talangutveckling. En bra miljö i Rosengård, en bra miljö i Malmö där ungdomar från Malmö får fina förebilder och ungdomarna i Rosengård får fina förebilder på väldigt nära håll. Där man kan komma och titta på träningar och matcher och se duktiga spelare och förhoppningsvis också, och det ska vi se till, bra människor att se upp till. Så det tror jag att vi kan skapa och det sen kan ge liksom en effekt av att man bygger drömmar för unga människor i det området som vill spela fotboll på en hög nivå också. Så det är det jag ser framför mig. Om vi går in lite mer nu på årets säsong, premiärsäsongen så för dig och i det här. Hur går det med truppbygget hittills? Nej, men det går bra. Det har varit såklart väldigt speciellt och det har varit så att liksom, vi kom igång sent med det här samarbetet mellan Rosengård och FC Köpenhamn. Men innan det samarbetet var igång så har den tidigare sportchefen Vedran gjort ett väldigt bra arbete och samlat ihop många duktiga spelare, främst från andra division 1-klubbar. Så det jag möttes av första dagen var en trupp med hungriga spelare, ambitiösa spelare som var villiga att lära sig och jobba hårt. Så ett bra fundament. Och sen har vi adderat vad vi tror kommer vara spetskvaliteter. Lite sådär steg för steg nu hela vägen och kanske till och med ha någon pusselbit till som vi tittar på
och ta in den här sista veckan. Men gör vi inte det så har vi fortfarande en konkurrenskraftig och bra trupp och en väldigt spännande trupp att jobba med. Så att, även om vi började lite sent så tycker jag att vi börjar hamna i fas. Så vi blir klara till premiären i alla fall? Ja, alltså vi kommer ju ha en trupp att ställa på banan i premiären och sen klar blir man liksom aldrig i fotboll. Det är inte riktigt så det funkar. Jag hoppas att vi kommer vara på en bra nivå för att tävla i en premiär. Och sen hoppas jag att oavsett hur den premiären slutar att vi är ännu bättre i matchen efter det och ännu bättre i matchen efter det. Det är någonstans det som är arbetet för oss tränare och se till att man skapar en sån process. Så att nej, vi kommer vara på ett ställe där vi är redo att ge Lunden en ordentlig fight. Hur vill du att laget ska spela? Alltså om man ska beskriva det enkelt. Enkelt så vill jag att vi ska vara intensiva. Jag vill att det ska gå fort. Jag vill att vi ska kunna attackera motståndarnas mål i hög hastighet så ofta som möjligt och hitta verktyg för att göra det. Jag vill att när vi inte har bollen så vill vi ha hastighet i de aktionerna för att ta tillbaka bollen. Så spela ett tempo som laget på andra sidan får svårt att hänga med i helt enkelt. Och det kräver löpmeter och det kräver hårt arbete på träningsplanen men vi börjar mer och mer se ut som det laget som jag och Alvaro vill se på planen. Så att, ett intensivt lag, definitivt. Kan du spontant hitta några höjdpunkter den här första tiden? Ja, men det finns ett gäng. Första dagen när jag mötte spelarna för första gången. Väldigt speciellt utifrån att jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig och hela den biten. Men möts av en fantastisk spelargrupp som liksom bara dundrar ut på träningsplanen med kopiöst mycket energi. Så en trevlig sån första stund och sen därifrån så har vi haft det väldigt bra. Vi har varit här i Köpenhamn med hela laget och haft en kväll och en middag tillsammans och en match från åskådarplats här på parken. Och jag tror att det är sånt som också bygger ihop en grupp med flera nationaliteter och spelare som kommer från olika ställen och sådär. Men vi känner att vi börjar bli ett lag. När man får dela sådana stunder så blir det enklare och går snabbare. Jag förstår att man måste anpassa sig till spelartrupp och liknande när man har sin filosofi. Men vad skulle man säga är dina grundfundament som tränare? Vad vill du alltid ha? Nej, men jag vill alltid ha ett lag som spelar tillsammans. Där liksom varje del av det här laget förstår att man spelar för att göra den som spelar till vänster och höger och framför och bakom bättre. Och det handlar om att vara kommunikativ. Det handlar om att vara villig att springa för varandra och liksom där kompromissar vi ingenting. Och jag vill genom min passion för fotbollen visa att jag älskar det här så fantastiskt mycket så att det smittar av sig och jag vill omge mig med sådana människor. Och det tycker jag verkligen finns. Så det är det absolut viktigaste, att vi kommer dit varje dag och försöker bli bättre och vi tycker att det här är det absolut roligaste som finns. Tycker man inte det så är man på fel ställe och då kommer det visa sig ganska snart. Så det är de absolut stora penseldragen och grunderna i ledarskapet och allt vi försöker göra. Någonstans en väldig passion för fotbollen. Då är det min sista fråga. Det är den här öppna. Är det någonting du gärna vill föra fram kring det här som vi inte har pratat om? Nej, inte mer än att om man har möjligheten så kom och titta på när vi spelar. Kom ut i Rosengård och se våran miljö och vad vi gör. Helt enkelt så är det öppna dörrar någon som vill komma förbi och ställa en fråga så finns det säkert möjlighet till det också. Så att nej, kom förbi och se vad vi håller på med. Vi är väldigt stolta över det vi gör och stolta över den miljön vi har. Så att nej, kom dit och titta.